Jättefint, tack så mycket. Och välkomna allihopa till dagens panelsamtal som alltså är ett samarrangemang mellan forskningsplattformen Russia and the Caucasus Regional Research, RUCAR, vid Malmö universitet, Norsk utrikespolitisk institut, NUPI, och tidskriften Nordisk Östforum. Mitt namn är Kristoffer Berglund och jag är lektor på institutionen för globala politiska studier i Malmö. Och jag kommer att agera moderator under det här seminariet, eller webbinariet kanske rättare sagt. Jag vill redan inledningsvis informera er om att panelsamtalet kommer att spelas in och om det nu fungerar, streamas live på Facebook-sidan. Inspelningen sker inom Zooms webbinariefunktion och det ska alltså innebära att de som anslutit som åhörare inte framträder i bild. Men jag vill verkligen understryka att ni är varmt välkomna att skicka in frågor under samtalets gång genom Q&A-funktionen längst ned i Zoom-bilden där. Som ni märker så är språket för dagens samtal svenska. Och det beror på att eventet tar avstamp från en serie väldigt spännande artiklar som nyligen publicerades i Nordisk Östforum. Artiklarna berör alla Sydkaukasiens säkerhetspolitik och geopolitiska tillhörighet ur olika perspektiv. Och jag vill verkligen varmt rekommendera alla som är här att läsa de här i sin helhet också. Det här är ju ett ämne som har ständig relevans och den poängen kanske har drivits hem särskilt nu under de senaste veckorna när stridigheter återigen har blossat upp i och kring Nagorno-Karabach mellan Armenien och Azerbaijan. Jag modererar som sagt det här samtalet eftersom jag också var gästredaktör för temasektionen i fråga och jag ska också rikta mitt tack till tidskrift Föreningen Fritt Ord som har stöttat evenemanget idag. Vi har fyra eminenta gäster med oss som kommer att dela med sig av sina insikter. Närmare bestämt Jakob Hedenskog från Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, där han jobbar på enheten för säkerhetspolitik och specialiserar sig på just Ryssland och dess närområde. Vi har med oss Michel Andelini, doktorand vid Malmö universitet, som forskar om relationen mellan EU och Georgien. Vi har med oss Per Ekman från Uppsala universitet som forskar om utrikespolitiska strategier i Ukraina och Georgien. Och vi har sist men inte minst med oss Libenik Björkman, schottiansk professor i vältalighet och statskunskap vid Uppsala universitet, som har omfattande expertis på länderna i Östeuropa och före detta Sovjetunionen. Gången är nu att jag kommer lämna över ordet till panelisterna som får göra sina respektive presentationer på omkring 7,5 minut vardera. Sen när klockan slår 10:35 cirkus så ska vi förhoppningsvis inleda diskussion och frågestund kanske mellan panelisterna men också mellan panelisterna och åhörarna här idag. Men först ordet till Jakob Hedenskog. Tack så mycket Kristoffer. Tack för att ni arrangerar det här. Min artikel som i sin tur bygger på en FOI-rapport från 2018 handlar om Ryssland, hur Ryssland hanterar sin intressesfär i Sydkaukasien. Och den står fast då föga kontroversiellt kanske, men att Ryssland har två övergripande utrikespolitiska mål under senare år. Och det är dels att bli erkänd som en stormakt i paritet med USA i världspolitiken och också att upprätthålla en egen intressesfär i för detta Sovjetområdet, och där ingår ju Sydkaukasien. De här två utrikespolitiska målen är tätt sammanflätade då, för att det anses som en förutsättning för att kunna vara en global stormakt att man har också en egen intressesfär. Och Ryssland har visat sig väldigt angeläget och väldigt beredd att gå långt för att uppnå de här två målen, inklusive att kränka andra staters territoriella integritet och suveränitet som man gjorde i Georgien 2008 och Ukraina 2014.
Och Ryssland har en rad medel, såväl militära som politiska och ekonomiska, för att påverka de här länderna i Sydkaukasien och tvinga in dem i det som Ryssland betraktar som sin egen intressesfär. Jag ska bara gå in på tre huvudslutsatser i artikeln. Det första är då att Armenien är det land i Sydkaukasien som Ryssland har varit mest framgångsrikt med att hålla i sin intressesfär. Armeniens diplomatiska isolering till följd av kriget där med Azerbaijan i Nagorno-Karabach har då lett till att väldigt beroende av Ryssland för sin säkerhet. Armenien är medlem i CSTO, kollektiva säkerhetspakten, och har också ett bilateralt avtal med Ryssland som ger dem säkerhetsgarantier om Armenien anfalls. Det omfattar dock inte Nagorno-Karabach utan bara Armeniens erkända gränser. Armenien är också helt beroende av Ryssland ekonomiskt. Moskva har pressat den armeniska regeringen länge att ge Ryssland tillgång till och lämna kontroll till sina strategiska tillgångar som vattenkraftverk, kärnkraftverk, järnvägar etc. Armenien är ju också nästan helt beroende av rysk energi. Gazprom Armenia, som äger det armeniska gasdistributionsnätet, är ju till 100% ägt av ryska Gazprom. Och 2013 tvingade Ryssland Armenien att avstå från ett associeringsavtal med EU och för att sedan gå in i Euroasiatiska ekonomiska unionen. Den andra slutsatsen är att de olösta konflikterna i Abkhazien, Sydossetien och Nagorno-Karabach som är det främsta påtryckningsmedlet som Ryssland har på de tre sydkaukasiska länderna. De olösta konflikterna håller länderna i ett permanent tillstånd av instabilitet och utsatthet, och att det förblir olösta gynnar Ryssland eftersom det garanterar Moskvas inflytande över berörda länderna. Skulle till exempel de olösta konflikterna i Georgien över Abkhazien och Sydossetien lösas, så skulle vägen ligga öppen för ett georgisk medlemskap i NATO och EU. Skulle konflikten i Nagorno-Karabach lösas och Armeniens isolering brytas, så skulle landet inte behöva klamra sig fast vid Ryssland som man gör nu. Även Azerbaijans relationer med Turkiet skulle stärkas ytterligare på Rysslands bekostnad. En fredlig lösning i konflikten i Nagorno-Karabach skulle undergräva Armeniens och Azerbaijans beroende av Ryssland som säkerhetsgarant, inklusive som vapenleverantör. Det tredje och mer övergripande konklusionen i artikeln är att Ryssland i stort dominerar säkerhetsläget i Sydkaukasien tack vare att Moskva kan lägga mer resurser på det än någon av de andra externa aktörerna som Turkiet, Iran, EU, USA. Ryssland är den enda externa makten som har militära baser i regionen. Det är tre baser av brigadstorlek, den 102:a militärbasen i Armenien, den 7:e militärbasen i Abkhazien och den 4:e i Sydossetien. Och de två baserna på georgiskt territorium har också materiel som överskrider kraven för deras nominella brigadstorlek, det vill säga 160 stridsvagnar och pansarfordon vardera. I Armenien finns också FSB:s gränstrupper som patrullerar Armeniens gräns till Iran och Turkiet. Och man har också ett gemensamt luftförsvar och en gemensam militär enhet med Armenien. Och så finns också en regional insatsstyrka inom ramen för CSTO. I händelse av ett potentiellt regionalt krig i Sydkaukasien skulle nämnda styrkor i Armenien utgöra en första försvarslinje. Militärbasen i Abkhazien och Sydossetien en andra försvarslinje, och de ryska styrkorna i ryska Nordkaukasien en tredje försvarslinje. Och en potentiell fjärde försvarslinje skulle utgöras av förstärkningar från andra militärdistrikt i Ryssland. Frågan är då om den här slutsatsen i artikeln håller för, det vill säga att Rysslands dominerande ställning i regionen håller för det upplossade kriget i Armenien och Azerbaijan om Nagorno-Karabach. Eller är Rysslands ställning hotat av Turkiet som är den främsta externa aktören då, och nu när Turkiet har visat sig så beredvilligt att ställa upp på Azerbaijans sida. Och jag tror att maktbalansen i regionen inte kommer ändras i det kortare perspektivet. Ryssland och Turkiet är båda auktoritära stater som har förståelse för hur den andra tänker, så att säga. Och jag tror det är sannolikt att båda i första hand är intresserade av att minska västligt inflytande i Sydkaukasien, och att det på sikt ersätts av ett arrangemang som där de regionala stormakterna, det vill säga de själva, och tillsammans med Iran väger in sina intressen mot varandra. Något som liknar Astana avtalet kan man säga, som man har ingått vad det gäller Syrien. Så att jag
tror att frågan kommer att återkomma under frågestunden kring vad det gäller Nagorno-Karabach, men jag avslutar nu och inom ramen för mina, väl inom ramen för mina 7,5 minut skulle jag säga. Just det, jättefint. Tack så mycket, Jakob. Vi kommer säkerligen att återkomma till, till konsekvenserna av Karabach-konflikten. Ja, men vi vänder då först perspektivet från Ryssland till EU som kanske är den nya aktören i sammanhanget. Om Ryssland är den historiskt dominanta grannen så har EU försökt att göra sin påverkan gällande åtminstone under de senaste decennierna. Och då vänder jag mig till Michel Andelini som kan mycket om just detta ämne. Varsågod. Tack så mycket. Jag delar min skärm nu så att ni ser det. Så, som Christopher nämnde så heter jag Michel Andelini och är doktorand för institutionen för globala politiska studier i Malmö. Och min artikel tar ett mer helikoptersperspektiv vad gäller EUs reaktioner till de tre södra Kaukasus länder. Och den reaktionen har studerat väl inom ramen för europeisk teori så studerar hur EUs policier och normer reser från EU till partnerländerna och i vårt fall södra Kaukasus. Men den tar den EU-stödda förändringen i den inhemska kontexten som en oberoende variabel som givet så att den alltid sker. Och den studerar då som beroende variabel räckvidden av EU-instrument i relationen med dess partnerländer. Och dess slutsatser har alltid varit att implementeringen av EUs normer och policier ansetts som bristfällig på grund av EUs policierinstrument, till exempel på grund av avsaknande av ett trovärdigt medlemskapslöfte, ett svagare konditionalitetsprincip och ett ojämnt intresse av EUs olika aktörer för en djupare relation till södra Kaukasus. Och jag tror ifall europeiseringsteori kan ge oss en bred bild av reaktioner från EU till södra Kaukasus på grund av två faktorer. Och den första faktorn är ju att revideringen av grannskapspolitik har lett till ett ökat fokus på differentiering, ägarskap, att partnerskap ska alltid anpassas till varje lands önskemål och kapacitet. Men också att den tredje revideringen som inte var klar när jag författade artikeln som nu är klar, också att pushat på till detta, liksom, det är ägarskap, det är differentiering. Att EU ska inte pusha för mycket för att implementera deras normer och policier i södra Kaukasus ifall partnerländerna inte vill. Och då ifrågasätter jag detta i en artikel och så frågar jag mig om vi kan betrakta förändringen i den inhemska kontexten som alltid som en oberoende variabel. Att man har alltid prioriterat nu från 2015 partnerländernas stabilitet och motståndskraft istället för närmare integration med EU. Och då frågar jag mig ifall aktörskapsbegreppet inte kan vara en mer än vändbar verktyg för att analysera illustrationen till södra Kaukasus. Så det finns en bred debatt här inom statsvetenskap huruvida vi definierar aktörskap. Men jag tar avstamp i Bretterstrand och Vauclairs tre dimensioner av aktörskap och kapacitet, det vill säga interna faktorer, policierande instrument, men också tillfällig möjlighet, externa faktorer såsom andra regionala aktörer i regionen, men också närvaro, som betonar mest på partnerländernas förväntningar och beteende för deras reaktion till EU. Och jag ska inte sammanfatta hela min artikel, men i alla fall om jag pratar om EUs kapacitet i södra Kaukasus så pratar vi ofta om grannskapspolitiken, det vill säga ENP, European Neighborhood Policy, och en multilateral dimension, det östliga partnerskapet som är ju svensk och polsk stöd från 2009, men också en bilateral dimension, och det är ju varje medlemsstats reaktion till södra Kaukasus. Det är lite grann den arkitektur som vi ser där vad gäller EUs kapacitet. Och detta har lett till undertecknande av ett associationsavtal med Georgien 2014, men också ett övergripande fördjupat partnerskapsavtal med Armenien. Vi ser att
är ju alltid sexiga titlar där, som heter CBAM, som undertecknades 2017, med ratificering pågår fortfarande. Och vi har förhandlingar om ett nytt partnerskapsavtal med Azerbaijan som är fortfarande pågående, men jag vet, de förhandlingar är frysta just nu på grund av den öppna konflikten i Nagorno-Karabach. Och där har vi konstaterat, precis som europeisk teori, ett svagare konditionalitetsprincipen, avsaknaden av trovärdigt medlemskapslöfte har varit ett hinder för att fördjupa relationen mest till Georgien. Det är svagare konditionalitet och det här inga trovärdiga medlemskapslöfte har snarare inte varit ett problem för Armenien och Azerbaijan som önskar mer tillgång av EUs inre marknadsintegration med EU. Och så har vi Ryssland såklart, och Jakob har varit inne på det här, att EUs normer är lättare fört till grannskapsländerna som inte är starkt beroende av Ryssland. Och som vi har sagt, det finns flera hinder där. Det finns Armenien som är medlem i den euroasiatiska ekonomiska unionen. Vi har sett att Ryssland har infört sanktioner i för att förnära EU-närmande, till exempel vad gäller livsmedel i Georgien, som är förbjudet i Ryssland. Men också, Jakob är inne på det här med cyberattacker, desinformationskampanjer och också öppna konflikter i regionen. Är det alltid effektivt? Vi har sett att Ryssland påtryckningar har påskyndat implementeringen av EUs policier vad gäller energisektorn i Georgien. Och sen den sista dimensionen, det är närvaro. Och den är som sagt betonad med de inhemska aktörerna, förväntningar och beteenden där. Och vi har sett EUs policier och normer implementeras när det passar regeringen, de politiska eliternas agenda, och att den implementeringen är ju försvårad när dessa normer och poliser riskerar att urholka de politiska eliterna av maktsbas. Så jag har kopierat här den preliminära rapporten från OSSE vad gäller parlamentsvalet i Georgien nu som har precis ägt rum. Och vi har sett att mediefrihet är fortfarande en väldigt problematisk fråga i Georgien, för att som sagt EUs normer och policier vad gäller mediefrihet, det vill säga att man ska ha en diversifierat medielandskap, har varit alltid en svår fråga för Georgien, för det riskerar ju att urholka Georgian Dreams maktbas. Det är slutsatsen, den preliminära slutsatsen där från OSSE:s sida som har precis släppts igår. Men också vid sidan om regeringen, de politiska eliternas agenda, så måste man också analysera den inhemska näringslivet som skyndar implementeringen av just den politiska normen, där det passar deras agenda, men också kan agera som mäktiga vetospelare. Men också, så slutar jag artikeln med det, civilsamhället och statsförvaltningen som kan utgöra, för att återkomma till titeln av min artikel, både möjligheter och begränsningar vad gäller EUs relation till södra Kaukasus. Så det var det hela från min sida. Just det, tack så jättemycket Michel. Ja, som de här två första presentationerna demonstrerar tycker jag, så är det uppenbart att de här stormaktsgrannarna talar helt olika språk. Ryssland förlitar sig på ett mera realpolitiskt maktspråk och EU pratar mera idealpolitiskt språk, mycket normer och så vidare. Ja, och nu ska vi vända blicken till länderna i regionen, och vi börjar med Georgien som är en av de lokala aktörerna då som verkligen erfar de här olika, ska man säga, cross pressures på olika sätt, dels från Rysslands sida och dels från EUs sida. Och vi ska lyssna på Per Ekman som har gjort väldigt intressanta intervjuer på plats med utrikespolitiska beslutsfattare och se vad han har kommit fram till om hur georgiska utrikespolitiska eliter, hur de resonerar och navigerar den här situationen. Och jag ska säga till åhörarna också, varmt välkomna och skriva era frågor i Q&A-funktionen så kan vi bygga upp en liten arsenal när vi nämner oss 10.35. Per, varsågod. Stort tack Kristoffer, stort tack åhörarna för att ni har valt att lyssna på oss denna förmiddag.
Jakob och Michel har på ett intressant sätt undersökt vad stormakter som Ryssland och EU vill och kan göra i regionen. Jag har tagit ett annat angreppssätt då, som Kristoffer sa, och utgår istället från mindre staternas perspektiv, och i mitt fall då Georgien. Vilken utrikespolitik är det som förs i de mindre stater i regionen, och vad är det som driver formandet av utrikes- och säkerhetspolitiken i just Georgien? Det kan kort vara värt att notera att de postsovjetiska staterna, trots den gemensamma sovjetiska bakgrunden, som har sedan självständigheten 1991 bedrivit väldigt olika utrikespolitik, inte minst hur man håller sig till EU, USA och NATO å ena sidan och Ryssland å den andra sidan. Det räcker med att titta på de tre grannländerna i Sydkaukasien, Georgien, Armenien och Azerbajdzjan, för att se de här stora skillnaderna. Där Georgien sedan åtminstone senare delen av 90-talet bedrivit en mer provästlig politik med EU och NATO-medlemskap som strategiska mål, och försöka att distansera landet från Ryssland. Armenien, som Jakob var inne på, har haft Ryssland som sin närmaste strategiska partner. Azerbajdzjan har ju inte gjort ett lika tydligt vägval, men har ju ett nära samarbete med Turkiet. Balanserar lite där. Vad är det då som gör att den georgiska politiska eliten sedan senare delen av 90-talet, trots flera maktskiften och ett geopolitiskt svårt läge, valt att forma och bevara de övergripande strategiska målen med NATO och EU-medlemskap och ett nära samarbete med USA, trots varierande intresse för Georgien från dessa organisationer som Michel var inne på, exempelvis med EU? Det finns inget medlemskapserbjudande till exempel via EU. Förklaringen jag presenterar då bygger teoretiskt på att traumatiska händelser formar kollektiva minnen som i sin tur även får implikationer för vilken utrikespolitik som anses legitim och möjlig eller illegitim. Både inom en politisk elit som jag har tittat mest på, men också för befolkningen som helhet skulle jag argumentera. Vi kan titta teoretiskt då, redan på 70-talet menade den inflytelserika forskaren Robert Jervis att vissa händelser såsom militära konflikter och ekonomisk kollaps kan vara särskilt dramatiska och kan komma att prägla en nations medvetande under många decennier framöver. Jervis menade särskilt då att ett lands självständighetsprocess kan vara en sån kritisk period, vilket jag menar den har varit i år. Och under senare decennier har forskningen om kollektiva minnens betydelse för utrikespolitik också utvecklats, vilket jag skriver om i artikeln. Det betyder då inte att dessa kollektiva minnen av exempelvis en självständighetsprocess är fullständiga eller historiskt helt korrekta. Det som är viktigt här för den här typen av forskning är vilka kollektiva minnen och tolkningar av historien som får fäste hos den politiska eliten och hos befolkningen. Inför den här artikeln som Kristoffer var inne på har jag intervjuat personer inom georgiska utrikespolitiska eliten från olika regeringar, främst ministrar, viceministrar och presidentrådgivare. Och jag presenterar också i min artikel Georgiens dramatiska period från 89 till 94 som jag inte kan gå in på här, men ni får gärna läsa om det. Vilken typ av kollektiva minnen finns då inom den georgiska utrikespolitiska eliten som en följd av denna dramatiska självständighetsprocess? För det första då, georgiska eliten ansåg redan tidigt att den sovjetiska och senare den ryska ledningen agerade för att förhindra, och efter 91 när Georgien blev självständigt formellt, för att försvåra Georgiens faktiska självständighet. Även krigen mot Sydossetien och Abkhazien på tidigt 90-tal som Georgien förlorade, då även regionen Azerien föll utanför regeringens kontroll, spelade en stor roll för Georgiens nationella formandet av det nationella intresset i Georgien och därmed också för utrikespolitiken. Georgien var ett land i chock i mitten av 90-talet och utvecklingen var mycket långt ifrån vad många georgier hade förväntat sig att självständigheten skulle innebära. Detta skapade ett stort ärr i den georgiska nationella identiteten och Ryssland blev en viktig syndabock i denna förståelse. I mina intervjuer med rådgivare till Georgiens dåvarande president Edvard Shevardnadze, som officiellt blev president 1995, och vi kan även se liknande idéer i medieintervjuer under tidsperioden, så det är inte något som bara framkommit i efterhand, framgår att den georgiska ledningen sökte väststöd redan tidigt från vad man ansåg var rysk politisk och militär dominans, alltså redan i slutet av 90-talet. Dels så mindes georgiska eliten rysk militär inblandning i konflikterna på 90-talet, då, framförallt på Abkhaziens sida. Men en viktig aspekt här som också jag lyfter fram är
hur den georgiska ledningen mindes det ryska agerandet i det diplomatiska processen som var en del av avslutandet av den här konflikten och kort därefter. Georgiska eliten som beslutade om utrikespolitiken ansåg att ryska politiker och militärer utnyttjade Shevardnadzes utsatta position och att Ryssland inte behandlade Georgien som en självständig stat eller som en internationell partner. Och det byggdes en väldigt stark negativ bild, skulle jag säga, av rysk politik. Och den formades tidigt och har sedan bevarats hos viktiga aktörer inom Georgiens utrikespolitiska elit. Vi ser också under den här perioden hur grupper i Georgien som fortsatt vill ha nära relationer till Ryssland försvagas, medan mer trovärdiga grupper får ett starkare inflytande och till slut en dominerande ställning i georgisk politik, vilket vi inte har sett på samma sätt i många andra postsovjetiska länder. Sen kom då Saakashvili-regeringen som tog över efter Osloderevolutionen 2003. Även här spelar traumat från det tidiga 90-talet en stor roll för den politiska eliten. 90-talet går igen som en antites, kan man säga, i Saakashvilis politik. Saakashvili ville bryta sig loss från det här 90-talet och att Georgien skulle lämna den ryska intressesfären och inte uppfattas som ett postsovjetiskt land. Viktiga mål blev att bygga upp en stark stat, öka militärkapacitet och försöka återintegrera Georgiens förlorade region och också utrikespolitiskt samarbete med väst. Minnena av Georgiens självständighet och det tidiga 90-talet spelade även roll här. Va? Minnet av hur ryska ledningen hade svikit Georgien på 90-talet gjorde att många i Saakashvili-ledningen var skeptiska till samarbete med Ryssland. Och vi kan också se försök då till att återta kontrollen först lyckat av Georgien och misslyckat med Sydossetien 2004 är tydliga tecken på hur stor betydelse det här traumatiska 90-talet har för Saakashvilis politik. Och man såg återigen Ryssland som en sabotör för Georgiens fullständiga självständighet. Och när kriget sen kom 2008 mellan Georgien och Ryssland var relationerna redan på botten. Slutligen kort då, georgiska drömmen som kom till makten 2012. De har överlag fortsatt bedriva en progressiv politik även om konfliktnivån med Ryssland är något lägre. Men jag skulle ändå säga att vi kan tala om en betydande utrikespolitisk kontinuitet i georgisk utrikespolitik under flera decennier. Man kan säga att sammanfattningsvis så jag har talat min tid här, så ja, det är bra, så ska jag sluta. Men jag ska sammanfattningsvis säga att det finns goda skäl att studera kollektiva minnen och trauma från självständighetsperioden än idag och hur den än idag påverkar nationella identiteter och utrikespolitik i postsovjetiska stater. Jag tror vi underskattar dessa kollektiva minnens betydelse. Och om vi exempel tittar då på Armenien, Azerbaijan, vi ser det där, så var det en konflikt på 80-90-talet. Den konflikten hade blossat upp igen med full kraft och både inrikes- och utrikespolitiska konsekvenser som följd. Så jag tror att det finns goda skäl att titta närmare på den här typen av teoretisk inriktning. Det stannar där. Tack. Okej, tack så mycket. Väldigt intressant. Jag har redan några uppföljningsfrågor som jag skulle vilja ställa till er. Men jag ligger inne med dem tills vidare. Vi ska vända blicken till Georgiens grannland som har valt en helt annan utrikespolitisk väg. Och jag ska ge ordet till Libeneck Björkman som har genomfört ett väldigt spännande forskningsprojekt på temat Security and Mindsets in the South Caucasus. Så låt oss höra vad Li har att dela med sig av idag. Varsågod. Ja, tack så mycket. I april och maj 2018 så skakades Yerevan av våldsamma protester och samhällsrevolutionen var ett faktum. I december 2018 så vann då Nikol Pashinyan och hans medborgarkontraktet. De vann över 70% av rösterna i det här extra valet som då hölls. Och i min artikel här så analyserar jag resultat från en studie som jag har genomfört med hjälp av Caucasus Research and Resource Center i Armenien. En studie som handlar om den nya eliten och de som då tog över, kan vi säga, 2018. Den nya eliten som består både av den politiska, ekonomiska, mediala och kulturella eliten. Jag har studerat då deras värderingar och deras evalueringar, kan man säga, av en rad olika samhällsfenomen. Men framförallt här så tänkte jag tala just om dels hur man ser på konflikten kring Nagorno-Karabach och statens säkerhet. Och också
kort den mänskliga säkerheten som upptar en del av min artikel. Det vill säga i min värld tolkat som hur ser man på utsatta gruppers så att säga, mänskliga rättigheter och ställning och livsförhållanden. Anledningen till att jag gör det här och kopplar ihop det är att det finns belägg för, även om det måste forskas mer om detta, att ett land där man rör sig eller har en stark mänsklig säkerhet för också utsatta grupper, som till exempel kvinnor och minoriteter, där har man också, tenderar man att få mer internationella relationer som går åt ett håll som är mer jämlika kan vi säga, och mer fredliga kanske vi kan uttrycka det som. Väldigt kort så kan man säga att här så ingick ungefär 200 personer i mitt urval av de här elitrespondenterna. Jag jämför det här med en studie som jag gjorde 2017, alltså ett år innan revolutionen. Så vi har en jämförelse här. Sen har jag också kompletterat det här med längre intervjuer 2019, alltså samtalsintervjuer för att få mer kött på benen kring hur en del av de här elitpersonerna faktiskt tänker och förklarar det som man kan se i enkäten. Om man då går över till att tala först om situationen i kring och i Nagorno-Karabach och konflikten där, så är det så att de här respondenterna 2019 är inte särskilt optimistiska om möjligheten att få en lösning till stånd här. Man är förvisso understryker väldigt många att man vill ha en förhandlingslösning. Men man tror inte att det kommer att vara möjligt. Ungefär en femtedel tror att konflikten aldrig kommer att lösas. Och en femtedel tror att den åtminstone kommer att ta mer än 10 år till. Så optimismen är väl inte överdrivet stor. Och det kan vi ju se nu vad som händer också i regionen. Man kopplar förstås det här, som många av oss vet, till också den historiska kontexten. Det vill säga att detta började redan för 100 år sedan med folkmordet. Det här är en fortsättning och det kommer därmed inte att kunna lösas utan att också den frågan får en lösning. Och den typen av mindset finns kvar hos den här nya eliten som har tillträtt 2018. Vad ser man som lösningar? Framförallt kan man säga att motståndet mot att överhuvudtaget föreställa sig att Nagorno-Karabach skulle kunna bli en del formellt eller på annat sätt av Azerbaijan är fullständigt. Det finns inget som helst utrymme hos den här eliten för att det skulle kunna vara en möjlighet. Istället så kan man säga att en hel del personer, trots att man då ofta beskrivs som progressiv och så vidare, ser detta som att det kan vara frågan om att det måste bara till, det är ett nollsummespel. Det är frågan om att lösningen är att någon förlorar militärt, helt enkelt, och krossas. Och då kan man ju förstå att den här situationen fortfarande är väldigt låst och väldigt laddad, och det är det också som vi ser idag. Vilka andra aktörer ser man då som ska vara mer eller mindre inblandade här, mer eller mindre inblandade i konflikten? Ja, de här respondenterna 2019, de menar att framför allt EU, Frankrike och USA bör vara mindre inblandade i den här konflikten. Och Turkiet naturligtvis. Mer inblandade bör vara då Ryssland och också den armeniska diasporan. Diasporans roll här är ganska central för många. Diasporans roll är komplicerad i Armenien, och jag ställer också frågor om hur man ser på dess roll i andra sammanhang. Där man varierar från att tycka att den ska spela en relativt stor roll, till exempel utrikespolitik och kulturpolitik, till att inte spela någon roll alls. Slutligen då så skulle jag vilja använda min sista minut eller så till att säga någonting om den här andra aspekten jag tog upp. Den mänskliga säkerheten, utsatta gruppers förhållanden, för jag ställer ganska mycket frågor om detta. Det här, de som tillträdde framförallt politiskt 2018 beskrivs, som jag sa, ofta som progressiva. Finns det stöd för det att se det så i det här materialet? Jag skulle säga att svaret är nej. Från 2017 så har de här värderingarna kring kvinnors roll, hur biologiska faktorer styr hur kvinnor och män ska inrätta sina liv, blivit starkare. Alltså den traditionalistiska hållningen har blivit till viss del lite starkare. Och slutligen då, den grupp som jag tar upp som en utsatt grupp här är framförallt de sexuella minoriteterna i Armenien.
Här finns det mycket starka uppfattningar. Det här är en oerhört känslig fråga. Och i likhet med om man går till Centraleuropa och talar om Polen eller Ungern eller så, så finns det en diskurs här som är väldigt tydlig och uppenbarligen spridd, inte bara i Armenien, att det här är en fråga om propaganda och livsstil och att det egentligen är nästan som en ideologisk rörelse. Man säger sig vara stödjande faktum att den här de här sexuella minoriteterna får leva sina liv, leva och låta leva. Men att man ska ta sig in i det offentliga rummet, synas eller vara aktiv där är någonting som verkligen väcker starkt motstånd och starka känslor. Jag stoppar där. Jag menar också att det här naturligtvis hänger ihop som jag sa inledningsvis, men det kan jag inte gå in på här just nu. Tack! Jättefint. Tack så mycket, Leo. Tack så mycket alla panelister här för spännande presentationer. Vi ska se. Jag uppmanar än en gång alla åhörare att skicka in sina frågor genom Q&A-funktionen. Så ska jag förmedla dem så gott jag kan i mån av tid. Jag tror vi hade en på ingång, men medan jag väntar på att det där ska lösa sig så vill jag passa på och ställa en fråga. Jag utnyttjar min roll som moderator till det då. Som kanske framförallt vänder sig till Jakob och Li här. Apropå den nyligen upplossade konflikten i Karabach igen. Jag funderar på om man skulle kunna se det som att Azerbajdzjans krigsframgångar och Turkiets kanske oväntat öppna stöd för sina allierade har blottlagt Rysslands oförmåga att kontrollera regionen. Skulle man kunna se situationen på det sättet? Vad säger ni? Ja, om jag ska börja så kan man väl kanske se det så. Jag tror nog, för det första, Rysslands avtal med Armenien, som jag sa, det gäller ju då Armeniens erkända gränser, inte Nagorno-Karabach, så att det finns inget liksom formellt krav på Ryssland att ingripa, gå så långt att ingripa militär på Armeniens sida just nu. Men skulle Turkiet så att säga öppna en andra front och gå in direkt på Azerbajdzjans sida militärt och öppna en andra front mot Armenien, då skulle det bli en helt annan sak. Skulle Karabachs existens så att säga stå på existent hotas eller för den delen hela Armenien, så då är det ofrånkomligt för Ryssland att behöva gå in. Och det är det jag tror att Turkiet också vill undvika, att så öppet konfrontera Ryssland i regionen. Däremot kan man tänka sig ett form av proxyagerande som där Ryssland och Turkiet agerar genom olika ombud. Precis som delvis i andra konflikter där Ryssland och Turkiet står emot varandra med Syrien, Libyen och så vidare. Men jag tror nog att Rysslands senkomna agerande här vad det gäller kriget mellan Armenien och Azerbajdzjan sedan 27 september, det har, tror jag, delvis har att göra med också att man var upptagen med annat. Det var Belarus och det var förgiftningen av Navalny och sen kom en kris i Kirgizistan och så vidare. Det finns mycket just nu förutom coronan också som drabbar alla länderna hårt där. Sen tror jag att Ryssland faktiskt också vill på något sätt straffa Pashinyan. Man litar inte fullt ut på den nya ledningen i Armenien, för att man gör helt enkelt inte det eftersom den kommer till makten då på grund av protester och demonstrationer. Så det finns nog ett drag där att så att säga straffa Pashinyan och ledningen i Armenien som gör att man agerar på det här sättet. Sen lyckades ju ändå Ryssland få till en vapenvila, men den höll ju bara ett halvt dygn då, men det finns ändå resurser Ryssland kan ta till för att tvinga parterna till att komma till förhandlingsbordet, åtminstone för att så att säga temporärt fördröja förloppet. Jag skulle kanske inte kommentera Ryssland, för det tycker jag Jakob har gjort väldigt bra. Jag skulle bara vilja lägga till också att det finns ju en aspekt av konflikten här som handlar om att Nagorno-Karabach själv har blivit en, inte betydelsefull kanske, men i alla fall en aktör i detta sammanhang, och att
spänningen mellan liksom Yerevan och Nagorno-Karabachs ledning har ju tidvis varit stor. Och det här handlar också om att man liksom spelar på flera, eller spelar, men man har relationer på flera arenor här. Och jag ser ju i mitt material, det finns ju ett förslag om lösning att Nagorno-Karabach skulle bli så att säga en formell egen stat, eller i varje fall erkännas. Det finns ju inte heller särskilt starkt stöd för i den armeniska eliten i Yerevan. Så att på något sätt så kommer det ju in en aktör i och med att man har funnits så länge som de facto stat. Så spelar man, försöker man ju ta också här ett liksom grepp själv om situationen och försöka komma in i det här, som på sätt och vis komplicerar en del för Yerevan, skulle jag säga. Men ja, det är intressant i varje fall att konstatera det. Just det, jag kanske kan ställa en uppföljningsfråga där direkt. Apropå spänningarna då mellan, mellan Nagorno-Karabach och mellan Yerevan, men också med anledning av Turkiets mer tunga roll här. Hur påverkar det möjligheterna till en förhandlingslösning, tror ni? Ska vi vara lika pessimistiska som respondenterna i dina surveys, Lee? Eller ser ni någon utväg där? Ja, om jag bara får börja säga så tror jag tror inte att jag tror det är väldigt svårt att säga någonting så här, hur kommer saker och ting att gå när man pratar om förhandlingar. För förhandlingar är ju oftast just det här att man förflyttar sig på, och man förflyttar sina positioner på olika sätt. Men det är ju helt klart att ledningen i Nagorno-Karabach vill sitta med vid förhandlingsbordet. Och här är det ju på något sätt för Yerevan eller för ledningen där någonting som inte är lätthanterligt och som man också uppfattar som, ja, vissa uppfattar som mycket problematiskt, kan man ju säga. Fast man har sagt inledningsvis när Pashinyan kom till makten så var det ju mycket mer av en öppenhet kring det. Men det här är liksom svårt. Ja, jag tror det är svårt. Det finns, som Li är inne på, det finns inte mycket till intresse för en förhandlingslösning just nu. Och i synnerhet då inte från Azerbaijans och Turkiets sida, när det ser ut att gå så att säga väldigt bra för dem just nu på slagfältet. Man har ju i princip klippt av Karabachs, eller de territorier som ligger runt, som också ockuperas av Armenien, deras till, alltså angränsan till Iran till exempel, de distrikten där har azerbaijanska trupper återtagit, och man har också gått upp mot Shusha, möjligtvis har man tagit det, jag har inte sett senaste dagen. Och man går mot Lachin-korridoren för att skära av försörjningslinjerna mellan Armenien och Nagorno-Karabach. Sen vad det gäller Ryssland, det är ganska svårt för Ryssland ändå att agera militärt. Ryssland gränsar ju inte till Armenien eller till konfliktzonen i Nagorno-Karabach. Och Georgien har ju stängt sitt territorium för militära transit. Det är liksom inte snutet ur näven riktigt hur Rysslands agerande militärt till stöd för Armenien skulle kunna göras effektivt. Skulle jag bara kunna få komma med en kort bara reflektion utifrån min så att säga teoretiska lins, även om jag inte har skrivit om Armenien. Men jag tänker ändå gällande Armenien och rysk relationer, om vi ska ta en lärdom från den georgiska situationen, så har vi ju, alltså det vi ser här är ju verkligen en kontinuitet i någon form av, det här kommer ju, den här konflikten kommer ju vara och är redan ett trauma för båda sidor. Oavsett hur den här konflikten nu slutar så är det väldigt många döda och så vidare. Men jag tror det som kan vara intressant att hålla ögonen på från en armensk horisont är ju, hur kommer man se på att Ryssland, i alla fall inte hittills, har varit en väldigt stark stöttande makt som man tror jag har hoppats. Alltså just länka till det här traumat som man nu upplever. Hur kommer man se på Ryssland? Givetvis man har inte så många alternativ, men jag tror ändå det är någonting vi kan vara värt att hålla ögonen på framöver, hur Armenien kommer att se på Rysslands inblandning. Det är för tydligt att svara på det, men det är en fråga att ta med sig till framtiden. Ja, ska jag kommentera det kort bara? Ja,
Jo, absolut. Jag menar, trauma har ju det här varit under väldigt, väldigt lång tid. Och det är ju liksom så man måste förstå hela den här konflikten också. Att det handlar på något sätt om en historiskt sett förankrad konflikt som bara fortsätter. Men som du säger, Per, också, man har just i dagsläget eller har inte haft så stort manöverutrymme från armenisk sida. Och det är ju verkligen en begränsning, kan man ju lugnt säga. Så att, samtidigt så skulle jag säga så här också, att det är ju inte så att heller Armenien ser sig, och inte heller Georgien, för jag har ju också gjort en liknande studie i Georgien, och man ser också när jag frågar om identitet, det är ju inte så att Armenien eller armenierna betraktar sig som europeer eller liksom till, vissa gör det naturligtvis, har det så, men det finns också liksom mycket mer av en tanke om att man är mitt emellan egentligen det asiatiska och det europeiska. Ryssland har liksom en roll att spela som är historisk. Men det är inte säkert att man alltid behöver känna att man har liksom en god bundsförvant. De finns där, så att säga. Om jag kan lägga till det, det finns ju väldigt stark misstro ändå. Det, både i Armenien och Azerbaijan mot Ryssland. Det, och särskilt vad det kommer till Rysslands vilja att ha militär trupp på plats inom ramen för en fredsskapande operation, så att säga. Därför att man förstår mycket väl att om man har, det blir rysk trupp på plats där, så är det väldigt svårt att bli av med dem sen. Och det är påfallande när man pratar med folk i regionen där, hur olika de är, alltså hur osams de är i allting egentligen, utom just i den gemensamma misstron mot Ryssland. Rysslands intentioner och liksom, att Ryssland har sina egna intressen som man driver i den här konflikten då. Så att Armenien är tvungna att hålla sig väl med Ryssland, men det är inget val man har, så att säga. Det är inget val med särskilt lätta känslor, det skulle jag nog vilja säga. Ja, det är många relationer som ställs på sin spets av de här konflikterna. Jag tänkte vi vänder blicken lite också till Georgien. Det är mycket som händer där också i de här dagarna. Vi har haft val nyligen. Och jag tänkte med anledning av det och apropå det vända mig till Per och Michel och fråga hur ni tror att det kan komma att påverka era teser framgent, helt enkelt. Nu verkar det ju som att oppositionen avser bojkotta parlamentet. Jag undrar, kanske vi börjar med Per, om den här, om det här kollektiva trauma, om du tror att det kommer sitta kvar, helt enkelt. Ser vi, finns det enbart fortsatt kontinuitet, eller ser du frön av förändring också? Att vissa aktörer kanske inte delar den här världsbilden, utan tyr sig till andra alternativa allierade trots det svåra förflutna. Men det är en väldigt bra fråga. För att hålla fast vid min tes, så skulle jag ju säga att, och det är också lite det jag argumenterar i artikeln, att den viktigaste delen här i Georgiens utrikespolitik, och det är lite kontroversiellt, inte alla som skulle stödja det, men det är just att liksom, hur negativ inblandning Ryssland har varit, och att det är liksom det som så att säga driver utvecklingen mot väst, snarare än kanske att man har en väldigt stark syn inom den politiska eliten i alla fall på demokrati och EUs värderingar och så vidare. Så jag tror definitivt att vi ska inte vara säkra att den typen av starka värderingar finns inom alla georgiska politiska eliter. Men just att man skulle då som alternativ utrikespolitiskt vända sig mot Ryssland tror jag blir väldigt svårt. För vi ser liksom, så får bara en sån här liten sak som förra året när en rysk politiker hamnade i georgiska parlamentets talarstol, så utlöste massiva protester. Och jag kan inte säga vad vissa i ledningen i vissa partier tänker, såklart enskilda aktörer, men det kollektiva medvetandet tror jag ändå gör att det blir väldigt svårt för en georgisk politisk elit att vända sig åt till exempel åt Ryssland utrikespolitiskt. Däremot kan möjligtvis, om demokratiseringsprocesserna är komplexa och inte går framåt, så kan det definitivt komplicera relationen till EU. Men där tror jag Michel kan komma in och säga någonting mer säkert.
Ja, precis. Michelle, apropå det. Det diskuteras ju ibland om Georgien löper risken att, så att säga, lämnas vid altaret av EU. I och med att man verkligen strävar och önskar se EU-medlemskap. Men ett sånt anbud förefaller ligga väldigt långt borta. Så vad tror du om möjligheterna för EU att verkligen dra till sig Georgien närmare? Och riskerar det att bli ett trauma kanske, för att använda Pers begrepp, om man lämnas på det sättet? Ja, absolut. Och det är det som jag avslutar lite min artikel med. Att det är klart att närma sig EU liksom för de georgiska politiska eliterna är bara, alltså det är klart att det inte är förhandlingsbart. Det tas för fakta att Georgien strävar efter att närma sig EU. Men det är klart att när man kommer till EUs erbjudande, vad kan EU erbjuda Georgien? Sen, man har ju skrivit på ett associationsavtal som är ju på väg att implementeras. Och i associationsavtalet så är det en rad EU-lagar, jag tror det är 258 EU-lagar som ska implementeras nu. Georgien med deadline, så då tror jag det senaste deadlinen är 2027. Vad är det som händer efter 2027 när det associationsavtalet anses ha fullt ständigt implementeras? Det är ju liksom ett medlemskapslöfte är inte ens på bordet. Liksom det är klart. Det finns en väldigt liten appetit i Bryssel att öppna upp för fler medlemskapsförhandlingar med ytterligare länder. Och det är ju vad kan EU erbjuda till Georgien då nästan? Och man ju riskerar på att skapa en viss besvikelse hos den georgiska befolkningen. Varför ska vi då, och det är ju några, liksom, jag hörde från några kandidater i det här parlamentsvalet som tyckte en viss skeptisk till det här, varför ska vi åta oss att implementera så dyra reformer när erbjudandet på den motsatta sidan är väldigt liten? Och den diskussion som nu kommer fram inom EU, det är ju att vi ska liksom bromsa lite det här partnerskapet. Vi ska anpassa oss till länder som har kanske lägre ambitionsnivå i EUs reaktion. Och ja, och då finns det både jag och Ukraina som står vid sidan om och säger ja, men vi vill ha medlemskap. Det är det vi strävar efter. Och den förväntningen är inte en till välmottagen från EUs sida. Så det är det jag oroar mig lite i slutet av min artikel och säga ja, men vi kanske riskerar på att tappa både Georgien och Ukraina på vägen. Där. Men det, jag kan bara kort lägga till att det finns en frustration också, både i ukrainska och georgiska eliterna som jag har intervjuat, som dock de inte vill kanske visa offentligt eftersom de vill hålla en bra, god relation med EU. Det finns ju en sån frustration definitivt, att inte ens medlemskapserbjudande, alltså en sak att man inte kan bli medlem direkt, men inte ens ett erbjudande om framtida medlemskap, att det är så bråk. Och sen om man tittar också, tack Per, om man tittar på europeisk teori slutsats, är det ju ett medlemskap, ett trovärdigt medlemskapslöfte är den högsta och mest effektiva faktorn vad gäller demokratisering och reformer in i partnerländerna. Det är klart, har man inte detta så riskerar man att ha halvimplementerade reformer i Georgien och Ukraina. Det är klart att det är ett pris som EU just betalar nu. Ja, Li? Ja. Kort, bara en kommentar till det du just sa, Michel, om EU och demokratisering. Jag tänker på, är det verkligen så enkelt om... Jag menar, se nu vad som händer i Centraleuropa, i Polen och i Ungern. Alltså diskussionen här är ju egentligen den att detta kanske var, så att säga, prematurt, som man säger då. Och jag skulle säga att, jag menar, om det, liksom, det handlar ju inte enbart om att EU kommer in som en slags demokratiserande kraft, utan det är ju det som man förväntar sig, och det skulle jag säga i Ukraina, förmodligen i Georgien och så vidare. Det är ju egentligen att det är ju mycket mer av de här ekonomiska aspekterna, som alltså frihandeln och liknande. Så det tycker jag är intressant. En annan sak som jag skulle vilja säga är bara att när vi pratar om Ryssland, Georgien, Armenien och så vidare, är att bland mina respondenter så är det flera som uttrycker sig så att de tittar på Georgien, sitt grannland, som de tycker mycket om, och säger ändå att Georgien har ju fått
för att få sin frihet, det vill säga friheten mot Ryssland, då har man ju blivit av med sina kedjor på det sättet att man har gett upp sina territorier, Abkhazien och Sydossetien. Och är det sant, är det så vi ska göra i Armenien? Det tror jag inte. Är det någon som säger det här? Jag menar, det liksom finns en, det är liksom en slags realpolitisk insikt som samtidigt också talar om för Armenien att liksom, ja, det ger också några slags alternativ. Är vi beredda att gå så långt för att få någon form av mer manöverutrymme eller frihet eller vad man kallar det för? Men där tycker man ju att Georgien har gett upp alldeles för mycket. Mm. Ja, det är väldigt svåra beslut de lokala beslutsfattarna ställs inför här. Vi fick en kommentar som kanske går lite utanför vårt temanummer, men som icke desto mindre väcker lite intressanta följdfrågor. Vad tror ni om, kanske Jakob är mest bekväm med detta, men vad tror ni om Irans inflytande möjligheter i regionen mot bakgrund av den senaste händelseutvecklingen? För det är ju en historisk väsentlig stormakt som har satt prägel på regionen, men det talas inte så mycket om det nu för tiden. Ser du att de kan ha påverkansmöjligheter också? Absolut. Iran är i högsta grad inblandat i det att man har ju en mindre armenisk minoritet i Iran, men en väldigt stor azerisk minoritet som är upp till 20 miljoner, alltså ja, mellan 15 och 20 miljoner, och betydligt fler alltså än azererna i själva Azerbaijan. Och man gränsar ju då till både Azerbaijan och Armenien. Och Armenien har ju använt delvis Iran som en möjlig partner då, när man är så isolerad från sina två närmaste, Turkiet och Azerbaijan då, så blir man tvungen att ha en länk till Iran. Jag tror dock inte Iran har något intresse. Man vill ju mera att parterna ska komma överens, att det ska hålla sig lugnt så som det var fram till nyligen då, relativt. Men man har inte riktigt resurserna att liksom involvera sig så kraftigt. Man är själv utsatt för sanktioner och har problem i andra riktningar i Persiska viken, och vi får väl se utvecklingen av efter amerikanska valet här, men det är fortfarande så att det är maximum pressure som gäller från USAs sida gentemot Iran då, på grund av det här Iranavtalet som kraschade då, på grund av att Trump lämnade det. Så att Iran har visst starka intressen, och man är också orolig för hur konflikten i Nagorno-Karabach påverkar Iran internt, eftersom den azeriska minoriteten är så väldigt starkt, står sympatiskt då till azeriernas svak, medan den politiska ledningen har försökt att balansera och tvärtom då försöker hålla goda relationer med båda parter och dessutom med Ryssland. Så att Iran är en intressant spelare. Jag tror i första hand att de är tredje parten i den här triangeln mellan Turkiet, Ryssland och sen Iran, där de två starkare är Turkiet och Ryssland för närvarande. Mm. Jag kommer osökt att tänka här på Barry Buson och tanken om ett regionalt säkerhetskomplex. Vi ser onekligen att de här aktörerna är sammanflätade på många sätt, både över gränserna mellan nationerna och mellan stormakterna. Tiden håller på att rinna mot sitt slut. Men jag vill tacka er så hjärtligt för att ni delar med er av era insikter. Så ett stort tack till panelisterna och till åhörarna som har anslutit den här måndagsmorgonen. Och inte minst till alla dolda hjältar som har hjälpt till att organisera detta. Jag hoppas att vi får tillfälle att fortsätta diskussionen i annat format i en coronafri framtid, då vi kanske kan träffas på riktigt. Men för tillfället, stort tack och god fortsättning på veckan. Tack så mycket. Tack alla. Tack. Tack Kristoffer. Tack alla.